skruvade med en magnet. Jag är precis... The fuck, jag är på samma ställe, så det är inte sånt. Vad fan, är det en nippel? En nippel? Mm. Mm. Jag tycker det borde vara... Han gick ner i hissen, bokstavligt. Vad fan? Han bara sprang. Så hur kul är det som helst? Ja, fy fan, nu är vi med dig. Ner hit. Åh, den öppnas en dörr här. Ja, gud. Vad fan? Den var inte öppen här innan. Du är säker, du missade säkert bara. Vi ska ner hit ju. Det är en tugga. Ja. En... Aha! Ägd. Kom igen, ja. Oh, oh, system weekonen. Lilla av stunden här och som förut. Ja, det är det. Strong crowbar. Hörrni, strong crowbar, 194 dem. Du står training crowbar. Strong crowbar. Jag måste så långt level, den är för level 13. Min hammare är snart bra, jag måste byta vapen, jag byter till en kex-slev. Oh, kampanj! Nu kan vi hitta den där duden. Svetlana. Svetlana heter hon. Svetlana, det ska vi göra imorgon. Oh. Lana Svet. Svetlan. Svetlana. Vilda västern är i som förut. Challenge den men walking. Extra snack, hittade jag. Va, när fan får vi skjutvapen? Ja, det får vi om ett tag. Vilda hästen är det som förut. Och en workbench, är någon som alltså, vill? Alltså, hörni, det är typ 60 pers här. Kan ni va? Komma hit fort? Nej. Stäng dörren! Vad fan är det? Öppna inte dörren, öppna inte, fan! Stäng dörren! Varför de är det ju askul här, det är ju en pool vad fan. Hörni! Jag ultar på dem, de är röda och jag dödar dem jättehårt. Jag dödar dem så att det gör ont på dem. Oh, I killed them so hard, Panita. Large nail, $13, 6. Nom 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 nom. Finders keepers. Kan vi inte bada här istället för att spela? Istället för att spela? Vilda västern är i som min fru. Vill. Jättemycket kylskåp här. Tjusigt. Nej. Fan, vi mobbar den här. Du då. Gör det. Fixa det. Lemon juice. Freshly squeezed lemon juice. Quick then. Up the stairs. Oh. What it says? Jag dinga. Jag ska... Vilken level? 55 tror jag. 55. Ja. 55. Alltså jag vet inte ens var ni är, hur man kommer till. Var i vägen? Jag har kommit till en pool, ska gå upp ett trappor. Men jag är ju ett kök. The fuck? Av köket? Nu går jag åt andra hållet. Sim, vad tror du vägen? Jag hittar han här, Ken. Det är han, Barbies fru. Get some morphine. Hitta morfin. Hörrni, det hänger döda grisar här. Coolt, jag vill också en död gris. Jag vill också ha en, köp en. Fan vad äckligt det här ser ut. Var, har du gått ner för trappan eller? Jag har inte gått någonstans.
Jag satt i Kenneth. Kenneth. No. Det är jag det. Oh shit, han flyttar. Ta han då, Stensson. Stensson, ta han, ta han, ta han. Stensson, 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 ta han, ta han, ta han. Stensson, Stensson, ta han, ta han. Tack. Oh jävlar! 1566 skador. Jävlar vad du dödar. Ja, det här är mitt nya vapen. Lemon juice. Energidricka. Jävlar, vilket enormt jobbigt. Jag fattar inte riktigt vad som hände. Jag tror han dog. För jag gav han en överdos. Va? Hade du... Jävlar. Var det inte därför vi gick hit? Nej, vi skulle ha en bil. Av någon, av some sort. Alltså, det här är det sämsta vapnet jag någonsin varit med om. Nej. Va? Nej, det är ett hatt... Ett, vad heter det? Hatthylla. Ställ. Stand. Grej. Är det hatthylla? Är det vad fan samma sak? Oh, workbench. Rutin ska börja på! Jag lagar ju den nyss. Oh, jävlar! Åh, en pool! Ja, du där! Kolla, kolla upp! Kolla upp glaset! Hej, jag ser dig. Stensson, du är långsamma, jag dog. Vilken dörr ska man gå in i ens? Alltså, jag vet inte, du är jättelångt bak. Vad fan? Vad fan, det är en massa omklädningsrum här. Hjälp mig. Ja, men du är jättelångt bak. Jag kan... Nej, va? Den här är trappan. Men har du ingen vit linje du kan följa? Ja. Jo. Ja. Follow it. Man måste ju köpa tjänster. Glas. Åh, energidrickas. Okej, vart är ni? På väg. Okej. Vad fan, nu försvann min vita linje. Tack. Team. Nu kommer vi är typ på väg åt... jag kommer... Åh, oh, där är Robin. Hej Robin. Ja. Kom. Hej. Alltså, så här, inspelningen kommer ta upp hur stor som helst. Hur stort utrymme som helst. Husch. Husch. Ah. Är ni här nu, gött? Alltså, ni kan gå runt. Nej. Vad sa han? Ah, vi kan gå hit nu. Kom nu, vi ser tillbaka. Hur är repairbench där? Nej, låda. Låda. För då ska fight for light brass knuckles. Level 11, 111 skadar de. Ja, ah, vi ska väl sätta massa terminaler. Robin, du går inte teknik så du kan göra det. Det är massa tatueringar här med. Det är roligt. Va? Treasure hunt, så fick jag nu. Nice. Ass. That ass. Personal ID. Nice. Ta han så tar jag det här. Vänta. Ja, han är död. Damaging light. Men vad tror ni, vad tror du vägen där? Jaha. Tänk då. Ska du ha den? Nej. Fan, jag tror det var 13. Ta dem bakom mig då. Gör det, fixa mig. Du får ju göra det då. Åh, oh, jävlar. Gör det, det. Jag vet inte vad du är. Här. För fan. Ta han då. Gör det, fixa det. Ah, vad fan. Jag levlar. Level 16. Level 16, det gäller Mongo. Jag är level 13. Mm. Nu har ju det här ljudet igen. Det gör jag hela tiden. Nu, find the truck. Kom nu. Jag har klarat allt det där. Stensson, om du kommer så får du en jättefin bil. Ja. Thought so.
Nej, fel. Nu är vi så jävla borta. Hur kul så helst. Ta dem. Här är en bil, Stensson, ta den nu. Den är här, ta den. Awesome. Shit, vad mycket folk det var. Ah, jag håller på att dö. Det är lugnt. Vi fick såhär critical break fick jag. Oj, då? Här kommer en snubbe, det här måste jag se. Det är vi, Robin. Det är inte jag som kör. Nej, vem är det som kör då? Jag kör inte. Jag kör inte. Men någon är det som sitter i förarsätet. Det laddar. Jag har inte ens hoppat in i bilen. Ni är kvar där. Killa deg. Oh, nu. Nej, ja. Ja! Kör du? Vad fan? Ja. Vad är kom, ni? Kom! Vad? Aha. Vänta då, jag har inte laddat färdigt än. Hur fan? Vad gör jag? Det är någonting som... Ja, men vad fan, som... vänta, den där jävla zombiejäveln. Jag är inte klar än, hörni. För fan. Nu är jag färdig. Vad är ni? Behind the door. Kan inte någon sitta vid mig i förutsättet? I'm doing it. Alltså ni fattar inte hur cool det är att köra den här filen. Det går så extremt söligt. Han var, nej jag hänger med lite. Få lite fönster på sidan. Hej Hulda. Jag kommer hälsa på dig Hulda. Hulda. Vet du vad jag kallade kalla dig Hulda innan, men jag hoppas inte innan. Han kallade dig för Hulda innan. Hur går det? Ja, men du, jag lovade mig jävla stål. Nej, jag vet. Vad sa hon? Hon sa att du är en idiot. Jag brukar säga så. Jag brukar säga sånt. Förlåt. Jag ber min ursäkt. Hon ber ursäkt. Lå? Alltså kan det inte vara svårt? Är det inte svårt att köra den här bilen när rutan är som en... Ja, den svänger, den reagerar inte om vi kan snabbt. Sådana klädeshängare. Dina ben är skitfula! Oj. Jag tittar ner för att slå in vid jag på sidan. Kolla på mina ben där så inget. Du verkar sitta lite smålöst.